Ja, vi ska titta på ett motsägelsebevis till. Och ett klassiskt sådant är att man ska bevisa att det finns oändligt många primtal. Så beviset är att vi ska bevisa att det finns oändligt många primtal. Och vi gör då att vi antar, vi använder motsägelsebevis. Motsägelse. Och det betyder ju att vi antar motsatsen till det här. Jag antar att det finns ändligt många. Och då kallar vi dem för P1, P2. Och så vidare. Upp till PN. Ett primtal är ju ett tal som bara är delbart med sig själv och 1. Och då är det så att alla tal som inte är primtal kan man dela upp i primtalsfaktorer. Till exempel talet 100 här. Det kan vi dela upp i. Det är ju 4 gånger 25. Eller 2 gånger 2 gånger 5 gånger 5. Eller talet 46. Det kan man skriva som 2 gånger 23. Och de här två är primtal. Alla de här fyra är primtal. Så varje tal som inte är primtal kan man dela upp i primtalsfaktorer. Då bildar vi talet. N kan vi kalla det. Där vi multiplicerar ihop alla primtalen. P1 gånger P2 gånger P3 gånger P4 gånger P1. Detta är ju inget primtal eftersom det är delbart med alla primtalen här. Och det finns ett ändligt antal. Men när vi bildar det här talet så lägger vi på 1 här. Och så ser vi om det här talet, n, är delbart med något av primtalen. N delar på p1. Det blir ju hela den här raddan plus 1. Och det går ju inte att dividera. Hade vi inte haft ettan med där så hade vi kunnat dela med p1. Men nu har vi ettan med där, vilket gör att vi inte kan dividera detta talet med p1. Alltså är detta inte ett heltal. Likadant blir det om vi delar med p2 eller med p3. Inget av de primtalen här är delade till det n. Och det betyder att vi har hittat en motsägelse här. N som vi har skapat här måste vara ett primtal. Eftersom inget av primtalen är delade till n. Och vi har alltså hittat ett primtal till. Vi antog att detta var de primtalen som fanns. Vi skapar ett nytt eller bildar ett nytt tal där vi lägger på 1 där. Multiplicerar ihop alla primtalen som fanns. Och lägger till 1. Och visar att detta måste vara ett primtal eftersom inget av de kända primtalen är delade till det här talet. Då måste det ändå vara ett primtal själv. Och vad vi kommer fram till är att vi får motsägelse här. Vi antog att det fanns ett ändligt antal primtal och det var de här. Och vi har hittat ett primtal till, vilket gör att vi får en motsägelse. Och då betyder det också då att antagandet är fel.
Och vi har ett oändligt antal primtal. För detta är inte alla primtalen. Och det är viktigt att säga så här att det räcker att hitta en motsägelse i resonemanget här. Då håller inte antagandet.